Vi börjar i några bönens ord. Öppna oss för din kärlek. Världen behöver oss. Världen behöver din kärlek strömmande genom oss. Forma oss för ditt rike. Uppväck oss och ge oss liv. Ta oss in i din lydnad. Herre, förvandla oss. Nu till din tjänst, o Herre, ger vi vår kropp och själ. Omslut oss med din kärlek. Världen behöver oss. Världen behöver din kärlek strömmande genom oss. Kring ett underbart tema, nämligen alla mödrars dag, moderns dag. Men egentligen så vänder vi oss till människan som har, liksom Gud, både manligt och kvinnligt. Och det är det djupast mänskliga, det djupast kärleksfulla och mänskliga som vi möter, som vi verkligen förstår. Och som kan vara ett tecken på Guds närvaro och vår förståelse av att Guds rike är här. Att det har gått 2000 år innan vi på något vis tar upp det som en verklighet. Vi måste lära oss att utgå ifrån att det är en verklighet och att det är vår uppgift. Älska fram det, att känna det som en verklighet och verkligen tro på det, tro att det är möjligt. Vi lever egentligen i två verkligheter. Den ena är den mänskliga verkligheten, det vill säga den som människan har skapat i sin ofullkomlighet. Och den andra är den fullkomliga världen. Som Gud har skapat och som han har tänkt att den ska vara. Och jag tänkte säga som en utgångspunkt några ord om just den verkligheten. Att det är några punkter som vi måste utgå ifrån. Att fred kan inte nås genom enbart mänskligt bemödande. Därför att det har utförts av människor som inte har förstått den här fullkomliga bilden av människan. Människans fullkomliga möjligheter och den underkastelse under det gudomliga som det innebär. Och förebilden för en genuin fred finner man i en idealisk familj. Och att det är så att vi måste på något vis känna att vi har det sanna livet inom räckhåll. Att vi lever den. Det kan låta förmätet och att det hela tiden dras ner till en relativ nivå. Men förutsättningslöst så kan vi känna att vi tar emot just den verkligheten och den avsikten. Och där finns det kärlek och respekt mellan föräldrar och barn. Det finns gemensam eller ömsesidig trofasthet och kärlek mellan man och hustru. Och ömsesidig förståelse att det är verkligt mellan syskon. Det är möjligt att genomföra. Tro på och förverkliga. Och att familjer i den samma kärleken börjar från individer med de karaktärer som Gud har tänkt dem. Och att renhet för äktenskapet och trofasthet inom äktenskapet är den nödvändiga förutsättningen. Och att det finns en
plan, nedstigande från det skapelsens början ner till en linje som utgår ifrån denna fullkomlighet. Alla människor kan verkligen vara del av denna mänskliga familj, och att Gud är i centrum och att han är den som sammanbinder de här möjligheterna. Så vår uppgift, vårt arbete, det är att försöka förverkliga det som det var en verklighet. Idag är det ju moderns dag. Och om jag nu nämner lite grann av det som våra nya svenskar har önskat, så ska jag läsa upp några rader av vad de tolkar det som. De säger: kvinnor, att vara människa betyder att vara ansvarig, eftersom det är att vara fri. Det är ett citat utav Viktor Frankl. Och det som gör livet svårt ibland är att vi möter olika svåra problem och blir tvungna att konfrontera dem. De väcker svåra känslor, och de flesta av oss plågas utav den här fruktan och försöker undvika problemen. Men vi måste förstå att det arbete som är framför oss, det är just hur den än ter sig. Den ska vi reda ut, gå igenom och på något vis på vägen växa. Det vi då gör är att vi inte går runt problemen, utan möter dem öga mot öga. Vi är inte barn längre. Som vuxna och psykiskt friska så har vi nästan obegränsade valmöjligheter. Och det betyder inte att vi alltid vet vad vi ska göra för att på det bästa sättet möta livets situationer och också motgångar. Ofta står vårt val mellan det mindre onda av två onda ting. Men vi kan fortfarande välja. Men vägrar vi att ta ansvar för våra liv, så betyder det att vi uppfattar oss själva som offer, beroende av andra. Och det är just denna handlingskraft, också genom att bryta ny mark och förstå att där har livet en mening. Problemen försvinner inte av sig själv, utan de måste bearbetas. Annars är de kvar där som en barriär för vårt andliga växande. Och problemen bygger upp vårt mod. Det gör ont, men det ger också lärdomar. Vi växer som människor. Och att möta problemen håller oss friska. Livet vill att vi ska försvara det som är friskt. Och inte blunda för det som är svårt. Och när vi tvingas att fatta beslut under ett yttre tryck, ett beslut som egentligen inte är vårt, då känner vi att det faktiskt inte är min väg. Vi känner inte att det är vi själva. Vi saknar då kontakt med vårt inre. Sanningen är ofta svår att bära, men det är livet självt på dess villkor. Och när vi möter sanningen, känner vi att vi bejakar oss själva, vi bejakar våra liv.